Hej, Oskar Lingefelt heter jag. Bor här i Malmö. Jag har en fråga till er politiker. Den handlar om företagande. Folk som startar ett eget företag kanske får igång det okej med sig själv som anställd, kanske sin sambo, jobbar 24 timmar om dygnet, behöver anställa någon till. De har råd att betala lönen för den här människan månaden ut. Det är det ansvaret som de har gentemot sin anställda. De har dock inte råd att betala alla avgifter och omständigheter runt omkring som inte är proportionella gentemot hjälpen de får. Jag undrar då hur ni ska göra och arbeta för att förbättra omständigheterna för småföretagare att anställa fler. Ja, vad säger då Kristdemokraterna och Miljöpartiet om den här frågan? Jag har med mig Stefan Attefall från Kristdemokraterna och Mats Pertoft från Miljöpartiet. Du kan få börja, Stefan. Ja, jag förstår Oskar, därför att det är ju en stor kostnad när man ska anställa någon, särskilt den första. Men det är ju så att förutom lönen så betalar man ju också inkomstskatt, man betalar arbetsgivaravgifter. Och det är en hög kostnad. Vad vi måste göra är att få ner de här skatterna. Vi har börjat sänka arbetsgivaravgifterna något, vi har sänkt bolagsskatter, vi har gjort det med jobbskattavdrag, lite mer så man får mer pengar kvar efter lönen. Det här har sänkt kostnader för de människor anställda. Och vi måste gå vidare på det området, men vi måste göra det i ordning så att vi fortfarande har ordning och reda offentliga finanser. Och då tycker vi kristdemokrater att man också ska börja trappa ner arbetsgivaravgifterna för småföretag framför allt. Men inte för att höja några kostnader för småföretagen. För det är också sådana förslag i den här valrörelsen från våra rödgröna vänner. Mats Pertoft. Jo, hej Oskar och tack för frågan får jag väl säga. För ungefär 14 år sedan var jag precis i din situation när jag startade ett eget företag och anställde mina första. Det var lite pirrigt i magen det där liksom, att känna att nu har jag ansvar för att betala deras löner och cirka 40% i sociala avgifter och så vidare. Men det vi rödgröna vill göra för att du ska kunna klara det, eller dina kompisar ska kunna klara det, är ju helt enkelt att radikalt sänka arbetsgivaravgiften för småföretag. Det är det som behövs. Vi vill sänka arbetsgivaravgiften med 6%. Och det är ju det som är vårt stöd för att småföretagare ska kunna anställa. Men Stefan Attefall säger ju samma sak som dig, Mats Pertoft, ja. Eller? Det finns en skillnad. Och det är att vi har idag en nedsatt arbetsgivaravgift för ungdomar. Man betalar halv arbetsgivaravgift för ungdomar. Det vill våra rödgröna vänner fördubbla. Sen har de i sig en skattesänkning för mindre företag med max 50 000 kronor per år. Men det räcker med att ha två ungdomar anställda i ett företag så blir det faktiskt en fördyring med deras förslag. Vi säger så här att vi har sänkt skatten på inkomster, jobbskattedrag. Vi har sänkt arbetsgifterna något, vi har halverat dem för ungdomar och vårt parti vill gå vidare med ytterligare sänkta arbetsgifterna när ekonomin så medger. Håller du med om det? Jag håller ju inte med om beskrivningen. Alltså vad vi vill göra är helt enkelt sänka arbetsgivaravgiften för småföretag. Det är viktigt. Men du vill höja dem på ungdomarna? Vi vill höja dem för de ungdomar som redan har jobb. Däremot vill vi öka sänkningen. Vi vill ta bort arbetsgivaravgiften helt för de som är arbetslösa. Det finns redan. Det finns redan. Ja, men vi gör det bättre. Och dessutom vet du själv, när vi har suttit i finansutskottet och läst rapporterna, att alla experter har dömt ut er satsning på sänkta arbetsgivaravgifter för ungdomar som ren skatteslöseri. Det är ju ni som har kört bidragssvängen där. Och det är vi som satsar mer på de som verkligen är arbetslösa. Det är de som behöver hjälp. Det är inte när McDonald's ändå anställer ungdomar, så behöver man inte sänka arbetsgivaravgiften för dem. För de anställer ändå. Jag kommer från Jönköpings län, jag bor där. I ICA i Lilla Vaggeryd, de har ungefär 10 ungdomar anställda. De skulle få en kostnadshöjning med 350 000 kronor per år om Miljöpartiet och Socialdemokraterna och Vänsterpartiet får bestämma. Blir det fler eller färre ungdomar anställda om denna ICA-butik får 350 000 ökade kostnader? Nej, det blir färre. Man börjar dra åt lite grann, man tar inte in den här extra vikarien, man säger upp någon eller man undviker att anställa någon. Det är klart att det blir färre ungdomar i anställning då. Nu ska vi vårda den konjunkturuppgången vi ser. Nu börjar hjulen snurra. Vi ska inte fördyra då att anställa ungdomar. Men däremot ska vi, när ekonomin som medger, försöka att ytterligare sänka kostnaden för att anställa. Men gör det i en takt som ekonomin medger. Men skillnaden är ju att vi rödgröna när det gäller ungdomar
fokusera helt på de som är arbetslösa. Vi kan få dem i jobb. De andra har ju ändå jobb. Jag vet inte hur det ser ut hos ICA hemma hos dig. Men jag vet att McDonald's ändå anställer ungdomar även om de måste betala full arbetsgivaravgift. Men för att komma tillbaka till Oskars fråga. Det här handlar ju om småföretag. Hur man ska ha råd att anställa de första stycken. Och det är precis där som vi sätter ner de här 6%. Sänker arbetsgivaravgiften betydligt för dem. Och jag vet ju själv, alltså jag är själv småföretagare. Ni har ju fördyrat för småföretagen. Det första ni gjorde när ni kom till makten var att ni tog bort det generella avdraget på 1500 kronor. Sänkte andra skatter istället. Nej, ja, men inte för småföretagare. Nej, inte för småföretagare. Jag såg ju själv på min lapp där jag skulle betala in löner och skatter hur det blev dyrare när ni tog makten. Och det märkte alla småföretagare i hela Sverige. Men Oskar som arbetsgivare har fått arbetsgivaravgiften sänkt med en procentenhet. Han har fått ett jobbskatteavdrag. Det har sänkt hans kostnader också. Men får jag bara säga så här, att ungdomar som är arbetslösa idag, har man varit arbetslös 6 månader, då får man hela arbetsgivaravgiften gratis av staten. Det finns redan i systemet idag. Jag vill gärna också sänka arbetsgivaravgiften ytterligare för småföretag. Det är ett bra förslag ni har. Men ni genomför det samtidigt som ni gör andra kostnadshöjningar. Det är det som jag inte gillar med ert förslag. Nej, jag förstår att du inte gillar det. Det är därför vi har 2 olika partier. Men vi kunde vara överens om att sänka för småföretagare rejält. Men varför ska du göra det via att höja andra avgifter och skatter för företagen? Det är inte via, utan vi sänker arbetsgivaravgiften och jobbskattedraget urholkar ni och liknande saker. Ja, för att vi vill ha saker som händer snabbare. Hos er måste man vänta 6 månader för att de här ungdomarna ska kunna få... Hur länge får man vänta ditt förslag? Nej, det ska gå direkt. Så om jag går via arbetsförmedlingen till ICA-butiken, då får jag gratis arbetsgifter. Men går direkt till ICA-butiken så får jag inte det. Så skulle det i så fall vara, men då måste man ju kontrollera så att det inte sker fel. Men, hur många dagar arbetsgift ska man ha? Det får vi nog ta en annan diskussion om. Vad vi skulle jag vill komma tillbaka till det här med småföretag, för det var ju det frågan handlade om. Skillnad mellan större och småföretag när man har de här diskussionerna. Vad blir den stora skillnaden när man snackar om de här riktigt småföretagen och de stora? Ja, men det stora steget är ju att anställa den första. Och det är inte bara en kostnadsfråga, det är också ett ansvar. Det var du inne på, det håller jag helt med Mats om. Att det är ju ett ansvar du går in i som är faktiskt ganska stort. Och här har vi också arbetsrättsliga regler som också lägger ett ganska stort ansvar på arbetsgivaren. Så att det är ett stort steg, och att minska den tröskeln, det måste vi verkligen göra. Men vi måste göra på ett sådant sätt att vi ändå har rimlig trygghet för de anställda och vi också har ordning och reda offentliga finanser. Så att man kan inte göra det här med en quick fix, men vi måste gå åt det hållet. Där håller jag med, och jag har ju varit i den situationen. Det är en sak att betala sin egen lön. För då är det ju ändå så, jag kan till och med avstå från lön en månad om jag klarar mitt liv i övrigt och så vidare. Men så fort jag anställer någon, då garanterar jag till den personen att de får lön, arbetsgivaravgifter, allting ska betalas in. Det är ett jättestort steg för varje småföretagare, den här första anställningen. Och det är ju därför vi rödgröna har fokuserat på det och sagt, okej, för de mindre företag, 2, 3, 4 kanske anställda, där måste vi sänka arbetsgivaravgiften och inte bara 0,5 eller 0,2% av någon hundralapp, utan det ska vara ordentligt, och då menar vi att 6% är det vi kan finansiera nu. Särskilt vi i Miljöpartiet vill ju driva dessa frågor. Vi gillar småföretag. Där har vi ju en gemensamt intresse med Kristdemokraterna. Men vi menar att det här måste bli verklighet också. Det är därför vi har övertygat sossarna och vänstern att vi tillsammans går fram med det här. Så vi rödgröna har ett gemensamt förslag på den punkten. Men sagt var, jag håller med om, sänk kostnaden för att anställa, men gör det inte genom att först höja andra skatter och avgifter för företagaren eller för deras anställda. För om man har de här 3-4 anställda och om 2 av dem är ungdomar, ja, då är man förlorare på ditt förslag. Men om man då säger ett konkret förslag eller en konkret sak ni kommer åtgärda när ni kommer till makten, vad säger du? Ja, vi har ju lovat skarpt, det är ju att vi ska försöka få ner restaurangmomsen. Men sen vill vi gå vidare, vi kristdemokrater, med att sänka arbetsavgiften för de mindre företagarna. Men gör det med ordning och reda offentliga finanser. Och vi rödgröna, vi lovar att vi kommer att sänka arbetsgivaravgiften för småföretag med 6% om vi vinner valet nästa söndag. Vi kommer också arbeta för att sjuklöneansvaret för den anställda plockas bort från företagaren. Men det är någonting som vi inte kan lova nu, utan det är när ekonomin tillåter. Man måste också ha ansvar för helhetsekonomin. Och jag hoppas att Oskar då fick svar på sin fråga. Tack.
Tack så hemskt mycket för det. Stefan Attefall, Kristdemokraterna, och Mats Pertoft, Miljöpartiet. Ja, det var Oskars fråga om hur man kan jobba med småföretag i Sverige. Alla andra som vill skicka in sina frågor, youtube.com/valet. Tack än en gång. Tack. Tackar.